Tjena, FreakGraph heter jag. Du har bestämt dig för att du vill börja streama. Fan vad gött, här har vi fem viktiga saker som du behöver. Du behöver en konsol eller en PC. Du behöver ett Elgato Capture Card. Du behöver en webcam. Du behöver en USB-mic och du behöver en mjukvara. Det här kommer vara en ganska bara lätt övergripande video om de viktigaste sakerna du behöver och hur man installerar dem. Det här kommer säkert vara en början på en series där vi kommer att fördjupa oss i varje ämne och varje sak för att försöka få den att fungera så smooth och så bra som möjligt. Så jag hoppas att jag verkligen att jag kan spara in en helskottas massa tid för dig för att göra det enklare. Innan vi börjar så gå gärna in på Facebook och följ mig där. Jag streamar där 4 dagar i veckan. Freak Giraffe heter jag där. Gå gärna in och droppa en follow, skulle uppskatta det sjukt jävla mycket. Och glöm inte att prenumerera på denna YouTube-kanal och även ge en tumme upp, skulle vara awesome. Så, let's get to it. Så, vi kan börja med mjukvaran. Du behöver en mjukvara för att kunna streama. Du går in på www.streamlabs.com och trycker på download längst upp i högra hörnet. Ladda ner deras mjukvara. Det här är absolut inte att jag är sponsrad på något sätt och vis. Jag tycker bara att det är en jävligt bra mjukvara. Den är väldigt lätt användlig och awesome helt enkelt, tycker jag. De har även väldigt mycket coola overlays, alerts och saker som gör det mycket, mycket, mycket enklare för oss som streamers. Och det är fucking nice. Så, vad vill vi ha i vår stream? Okej, det här är som det ser ut just nu. Vi behöver, här till vänster ser vi scener. Det här ser min scena ut faktiskt, som jag har. Och sen har vi en big intermission. Och här har vi då för att göra den här how-to-videon. Så, då ska vi lägga till vår webcam. Vad gör vi då? Jo, vi ser på sources här. Så trycker vi på plusset. Kommer den upp här, ska man flytta den så att ni ser. Vi ska leta upp Video Capture Device. Där har vi den när vi klickar på den. Lite grann. Add Source. Väljer Webcam. Add Source. Där har vi den. Får anpassa den här så att det passar till videon. Så, där har vi vår webcam. Sen kan vi låsa webcamen här så att man inte råkar flytta runt på den när man har satt den där man ska ha den. Klart. Vad gör vi sen? Jo, vi behöver koppla in vårt eller hitta vårt Elgato. Vi klickar återigen på plusset, add source. Här står Game Capture. Vi ska inte välja den utan vi ska välja Video Capture Device precis som med webcamen, för den Elgato ligger under Video Capture Device. Add Source. Vi väljer vårt Elgato. Add Source. Ska jag bara anpassa den så att den passar med vår lilla scen här. Så att det är ungefär någorlunda så som det kommer att se ut för er. Och så ska vi stretcha den. Så, nu hamnar den ju över alltihopa. Den kan vi också lösa så att vi inte råkar flytta under på den. Så, nu hamnar den över alltihopa. Då är det så enkelt att man tar webcamen och lyfter den överst. Så blir det liksom som lager. Så, då var det. Vad behöver vi sen? Jo, vi vill ha alerts så att folk i streamen kan se vilka som följer, vilka som delar, vilka som donerar och så vidare och så vidare. Återigen, source. Vi väljer alert box. Trycker vi på den. Add source. Här har vi den. Alert box. Add source. Och sen ska vi anpassa den så att den blir så skala enligt som möjligt. Den har vi där. Så. Och sen så löser vi den också. För vi vill inte heller att den ska kasa rundor när vi är här och trycker och flyttar saker. Sen så kan man gå ner på test widgets. Där. Så testar vi en like. Titta, funkar hur bra som helst. Det här är mina personliga giffar och mina personliga alerts. Men man loggar in på www.streamlabs.com och så har man ju då connectat sitt konto, antingen YouTube, Twitch eller sin Facebook
vad det nu är man vill streama. Och så kan man gå in där på Alertbox och så kan man gå in och göra de här alertsen till sina egna. Eller så finns det färdiga som man bara laddar ner. Alltså färdiga scener. Alltså det finns hur mycket som helst. Det är väldigt lätt och vi kommer att gotta ner oss i det också. Inte just i denna video för det här är väldigt basic. Vad behöver vi sen? Jo, vi behöver ha ett ljud. Alltså vår mic. Micken ska fungera. Om den inte har hittat micken själv så ser ni här i mixer. Så letar ni upp mic/aux. Och man trycker på kugghjulet där. Så väljer man properties. Så kommer den upp här. Ska flytta den så att ni ser. Och sen ser vi devices här. Så klickar man där på den. Och så letar man upp sin mikrofon. Man har bara pluggat in den här. Detta är en enkel USB-mic. Bara plugga in i datorn. Och så letar man upp den här mikrofon Trust USB microphone. Det är den alltså. Klickar vi på den och sen så klickar vi på den. Nu har jag redan gjort det. Så, och där har vi den. Och så kan man då höja och sänka volymen här. Ganska basic. Så, det var väl faktiskt alles. Väldigt enkelt, väldigt lätt. Vi kommer då som sagt skapa en series där vi kommer gå igenom alla de här bitarna lite mer i detalj. Och är det några frågor eller någonting sånt så skriv gärna det i kommentarer. Eller om det är så att ni har några synpunkter på någonting eller undrar över någonting så bara skriva kommentarerna. Glöm inte att droppa en like och en sub på denna kanalen. Jag skulle uppskatta det sjukt jävla mycket. Och gå gärna in på Facebook och följ med där också. Freak Giraffe. Jag streamar alltså 4 dagar i veckan. Ja. Vi ses. Ha det gött. Ciao!